I denna videon tänkte jag sjunga en låt som jag skrivit till en av mina kaniner, Dexter. Och han är det djuret jag har känt bäst och vi är så himla tajta. Och jag har haft den i 3 år nu och jag älskar han mer än allting annat. Och jag älskar såklart mina andra djur också. Men vi är så pass tajta, men jag älskar ju alla lika mycket såklart. Men jag hoppas att ni ska gilla det. Och jag tänker inte direkt på att sjunga bra i den här videon, utan jag försöker bara och dela med mig av mina känslor helt enkelt. Så ja. Och jag ska inte ta bort den här videon även om jag får hatkommentarer, för att jag ska stå för den jag är liksom. Jag älskar dig och jag är kär i dig på något sätt. Jag trodde aldrig du kunde ge så mycket som du gett. Du ger mig kärlek varje dag. Du ger mig mod så allt blir bra. Du är min dyrbara skatt. Du är min dyrbara vän. Du är allt jag någonsin önskat. Allt jag aldrig skulle sett. Din kärlek gör mig tuff och stark. Att vara med dig gör mig sysselsatt. Mitt leende har fått från dig. För jag vet att du alltid kommer finnas där för mig. Vi kommer alltid älska varandra. Och jag vet att du känner det samma. För vi älskar och älskar till, tillsammans.